Sitter fortfarande med det här leendet, det här hånflinet mer. Och inte det här glädjefyllda som var först. Först såg du som en kvinna som stod där i vattnet. Ja, en kvinna som stod där i vattnet. Vad fan är det? Du skrattade nu. Nej, jag har inte skrattat. Gud. Det är en kvinna framför oss. Hon visade sig jättetydligt. Mörkt hår i dörren. Alltså jag ryser hela kroppen. Jag ryser på hela. Alltså det var en kvinna. Och jag såg henne så tydligt. Hör ni smällen där borta? Den längre bort. Ja, det är kraftig riktig smäll hörde jag. Nej. Det är det. Ja. Nu är en ljus, alltså en bollljus bara. Nu var det någon som tog tag i min väst. Då är vi inne i Château de Vos här i Frankrike och ja, Vilma, du är med? Ja, jag är med. Yes, härligt. Medium som förhoppningsvis ska vara ett bra verktyg för oss så att vi kan få den här utredningen vidare också. Det är ett spännande slott, det är ju som sagt väldigt, väldigt gammalt och de har ju det här slottspöket, Lucy, som går där uppe i mellan två torn kan man väl säga. Precis, och det här är ju något som hände, jag tror det var under 80-talet eller någonting, så fångade de en jättekonstig bild där uppe på Lucy. Så vi kommer fokusera på det. Det går ju så långt tillbaka med det här också. Att vakter så här, som hade med det här slottet någon gång, jag kommer inte ihåg, 1500-1600-talet eller något sånt, som ser henne gå där. Det blir ju intressant. Verkligen. Och det är ju stort, dels är det ju hela det här dungeon här nere. Under oss där vi ska börja tänka jag. Och sen har vi den här våningen här uppe. Där har ju en annan utredare fått en beröring och man ser till och med hur alltså det här snöret flyttar på sig på tröjan. Precis, vi har fått se ett unikt klipp som inte har släppts. Man ser hur någonting förflyttas på armen och det är ett snöre på han. Vi ska ju klart in där. Det blir jävla intressant. Och så har vi som sagt den här gången uppe, högst upp mellan de här två tornen. Där det här slottspöket sägs vara. Så att, riktigt intressant. Vi kommer att köra en hel del teknik och utrustning nu. Och hoppas Vilma du kan tuna in här och se om du kan hjälpa oss på traven lite grann. Få fram mer av vad som finns här. Ja. Men ska vi gå ner till källan? Vi börjar där. Ja. Vi går ner. Alltså nu har vi tagit oss ner till den här källan. Det börjar direkt med en sån här brant trappa, kolla gamla föremål. Vi vet ju inte riktigt vad som har hänt här nere. Det här är ju ganska intressant. Vi ska försöka kommunicera och vi ska gå in i ett speciellt rum. Och där ska vi se om du kan tuna in på någonting. Och så ser vi om vi kan få instrumenten att reagera på det här också. För det här kan bli ganska coolt för att det är ju dödsfall här. Det går så långt tillbaka i tiden allt det här. Men vilka är det som rör sig här? Vi vet ju bara Lucy. Ja. Ja, det är det som är det kända här egentligen. Men sen finns ju så mycket mer säkert. Ja. Så att, ett speciellt rum med den här vinkällaren. Vi har ju två håll vi kan gå här. Men jag tycker vi går direkt när vi kommer ner här in till vänster här. Just det. Men vi går in och kollar där. Jag tänkte bara säga då, om det händer något på övervaket. Lenny sitter ju uppe i centralen och har koll. Så skulle det bli så kan man ju ropa på en walkie. Så att vi hör ändå och kan gå direkt dit. Alltså var den är på slottet. Så att, ja, han har koll på det. Ja. Jag tänkte, ska jag köra igång avlösen direkt här bara? Du får ju hänga med här nu. Ja, det menar ni två tillsammans nu kommer ju komma fram till någonting om den historien. Det är jag nästan helt 100 på. Vad hörde du? Det lät som en kvinna pratar. Ja. Nu sa hon någonting. Okej. Innan vi kom hit, då kände jag in en kvinna som då visar att hon var gravid eller att hon fick missfall. Och att hon var väldigt sårad över det här.
Så att det kan ha någon koppling till det. För jag kände också när vi gick här att det är någon som väntar på oss. Alltså någon som vill få sin röst hörd ikväll. Så att det, ja. Ska vi gå av dit då får vi se om vi fångar upp det här. Nu pratar inte vi franska. Nej. Men försöker kommunicera på engelska, svenska självklart. Jag gör så här, om ni står kvar, jag kommer lägga instrument längre bort. Ja. Så försöker vi se om energin kan gå mot oss. Jag kommer lägga på varsin sida av en balk här. Ena är PRSen, där vi kommer då få statiskt eller den här REM-funktionen. Och sen PDA då, Paranormal Direct Answer. Rött eller grönt, svara på frågor. Så jag ställer dem en bit bort och det blir som en motion detector också det här i samma veva. Så om ni står kvar där. Och nu ligger den där och pulserar, där ligger och känner av där. Jag kan säkra upp bakom oss. Gör det. Jag sätter en vanlig sån här Hello Welcome motion detector. Ja. Vi gick upp igen på avlyssningen så här. Together, smile. Tillsammans, le nu. Vad menas med det? Ja, alltså jag känner in att det är som att det sitter en kvinna längst bort där som väntar på oss. Och som att hon vill berätta om den här sonen för att hon visar att det var skamligt för henne. Att hon blev dömd för något eller att det inte var okej. Att hon skulle ha det här barnet, visar hon. Så att hon vill prata jättemycket om det här barnet. Och hon är liksom, jag känner energin så att hon sitter längst bort och så här, kom till mig. Och att hon är redo att kommunicera. Om du sitter där borta, skulle du kunna gå fram till det som pulserar där? If you're sitting over there, can you just touch the things that are placed with the light, the blue and the red light? Så nu sitter hon nästan och hånflinar lite grann. Alltså som att, haha, nu ska vi leka istället. Alltså nu är det liksom game on istället. Okay. Först så var det välkomnande, men nu förbereder hon sig liksom att komma oss närmare. Och jag ska skicka lite och se om hon kan komma hitåt så att vi känner av också. Och jag ser inte henne komma, så det är som att hon sitter kvar där, som att vi ska förflytta oss närmare innan hon kommer hitåt. Och hon sitter fortfarande med det här leendet, det här hånflinet mer. Och inte det här glädjefyllda som var först. Ska vi röra oss framåt då? Eller? Vad tycker du? Vänta lite grann bara. För om vi har mer saker som rör sig nere så borde vi se någonting kanske det vill komma. Alltså, ibland ser det som att jag ser någon. Ja, alltså, som en vit gestalt. Men jag såg även bakom Vilma i hörnet där. Och så såg jag det nyss bakom. Men jag vet inte om det är. Ögonen spelar en spratt. Det var som att de var precis i det här valvet. Fast lite en meter bak kanske. Mm. Ja, det är så jag ser henne också. Ser ni där? Om ni tittar där. Om ni kollar bort och så kollar ni i mitten mellan de här två. Mellan tekniken där. Ja. Ja, faktiskt. Men det försvinner. När man tittar på det länge så tunar det bort. Kasta någonting. Om du har sån kraft, ta vår energi. Kasta något föremål där inne. En sten. Är det någon som har dött här nere? Have someone died down here? Hon visar mig nu när du ställer den frågan att den frågan är jobbig att svara på. För att hon visar i kroppsspråket så jag ryggar tillbaka lite och tycker att det är jobbigt att prata om det. Vad hände med dig? Kan du inte berätta det? Arrest. Gripa. Vi har ju en fängelsehåla längre bort med alltså olika sektioner. Milt straff högst upp, värre och så värst längst ner då. Vi trycker på uppåt då. Ja, jag tycker vi gör det. Kommer vi till dig här? Kan du tänka mig att det är så många som har dött här? Incubus. Okay. Ja, gillar du inte att vi kommer hit? Vad där? Shit, var det någon som tog på benet? Det var spindelnät tror jag.
Har du någon lampa? Nej. Fan vad är det där? Det är ganska mycket spindelnät här så det måste vara det då. Ja, vi har ju både spindlar, vi har det mesta som finns i gamla källare. Ska jag gå först då? Kommer vi till dig här nu? Det var ett stort hål ner där. Oj. Oj. Ah, shit, jag måste... Jag frågar bara. Ja? Har ni öppnat den dörren? Var inte den stängd när vi var innan? Jo. Om den har varit stängd så har ju våran övervakningskamera tagit det. Han var ju fram och kände på den innan när vi var här och han ju. Ja, det. Var han så här långt upp? Ja, han gick hela vägen upp. Wow. Ja, vi får kolla det i så fall. Vänta. Det är som de visslade. Men där får vi inte gå. Nej. Han sa väl så, det här är... Ja, han var fram och kände på dörren, vi får inte gå in där. Ja, det kanske var där. Ja, Vi vi får får kolla. någon öppna det då så att de lurar in oss där. Precis. Jaha, det är så du menar. Prova, kör fram, testa och så dra fram in handen där får se. Det går ju att gå här. Det är ganska långt. Ja, för han sa att vi inte fick gå där. Alltså det är fortfarande energin som att hon försöker typ spela oss ett spratt. För att nu ser jag som att hon sitter här och bara fortsätter hånflina när vi är på väg in dit. Och liksom skyller själva. Och det blir sån skillnad för att först så var hon välkomnande. Och sen när vi kom in hit då bara skiftade hon direkt. Och vill liksom skyffla oss inåt hela tiden. Alltså det är väldigt... Märkligt då, jag får upp disturb monitor. Att den ska hålla på och strula med övervaket kanske. Har vi någon med här? Alltså det är sådana hålor överallt. Ja. Är det vatten där? Nej, men jag tar en sten. Throw him, står det. Och visst fan är det vatten där? Kolla. Kasta Jag tror honom. att jag inte hoppar ner då. Nej, men jag tar en sten. Throw him, står det. Och visst fan är det vatten där? Kolla. Throw him, står det. Och visst fan är det vatten där? Kolla. Ja, då har de ju vatten här under då. Också. Så det är också en ledare. Det var jag. Ja men precis, vatten är också ett element. Exakt. Interest, Incubus kommer upp en gång till. Prova att trycka in handen där borta då. Incubus. Ta tag i min arm. Jag känner en jättekyla när du sa så. Det kommer inifrån. Härifrån? Ja, från när du står mot oss. Kom ut hit! Vad synd att vi inte kan gå in här, det är det som är. Vi har lovat att vi får inte gå in här, det är rasrisk. Kom ut hit, stäng den här dörren. Close the door. Ja, det blir jättekallt alltså. Jag vet inte om det bara... Det lät som någonting föll i vattnet. Va? Scared? Frågar han. Vi är inte rädd för dig. Men det blir bara mer nyfiken att gå in här. Ja, jag vet. Men vi kan ju tyvärr inte göra det. Nej. Den här kvinnliga energin som jag kände i alla fall. Hon är borta nu. Nu känns det bara... Kolla. Ja. Wow, ja, det är där inne alltså. En stark. Försvann det? Ja. What? Lingers, lockar. Hörru, Nicke, den vill. Min. Får jag upp också på belysen. Starve, där. Svälter. På andra sidan där. Come out here. Come next to me. Och så backar det. Det är precis som att kom igen, gå igenom dörren. Kom längre in. Ja, Eller exakt. jag kom fram kameran och ska inte visa. Nej, precis. Ja, nej, precis. Och det här lockande hela tiden att... Men då ska de inte få, de ska inte, Nej. Nej. då får de smyga ut hit till oss. Exakt. För, ja, som jag nämnde, kvinnliga energin, det känns som att hon har liksom gjort sitt jobb nu. Så att den energin är borta. Det är så här. Så det var väl kanske att hon skulle föra oss inåt och sen... Just det.
Jag tänker just det med inkubus, det är ju nej, det är succubus är det som är med. Just det. Gick den att stänga ordentligt? Va? Va? Vad är det? Först såg du som en kvinna som stod där i vattnet. Ja, en kvinna som stod där i vattnet. Först såg du som... Jag såg bara konturen, den här vita ni snackade om. Hon stod där i vattnet. Men det var bekräftat av det jag såg. Hon stod där nere och du vet som tittar uppåt. I hålet? Ja, alltså jag bara ryser på armen. Du säger det, var obehagligt. Ja, hon bara stod där. För jag stängde ju den där nu. Ja. Och nu kommer det bli, om jag stängde bort någonting annat. För det där var som, jag ser det. Och så fick vi bekräftat där. Vad fan är det i vattnet? Locka ner i vattnet. Vad vill hon göra där? Dränka en? Nej men tänk så här, folk har säkert dött här. Folk finns säkert under marken här vart vi är. Men bekräftelsen kommer ju ganska fort. Direkt du sa? Ja, så fort du sa det. Aggression. För ni har sagt hela tiden det vita, jag såg inte riktigt det ni pratade om. Men här var det konturen av, tänk en kvinna som står i ett nattlinne. Ja, Hon stod rakt här nere. Ja. Och du ser det är en kant där. Den där ser du, det är till kanten. Jag ser inte det som går neråt. Jag ser bara att det bryter för att hon står ju vid en kant. Jag ser inte så. Nej men här. Det bryter ju här. Ja, här. Ja, där ja. Så om jag står här vart jag står så ser du bara henne. Alltså från axlar, Just det. huvudet. Så du såg typ bara från Härifrån. uppåt? Upp. Shit. Den kvinnan som är där nere. Vad heter du? What's your name? Are your name Lucy? Je m'appelle Tony, tu t'en ben comment? Jag hörde vattnet där nere nu som att det droppar. Alltså det här som att det droppar ner någonting i vattnet. Och sen när du frågade om namn, då fick jag upp i huvudet Felice eller Felicia. Alltså med ett franskt uttal. Jag tar polterscripten. Det jag tycker är så intressant också att det är den här energin verkligen visar sig, manifesterar sig. Så coolt att man ser det. Ni såg ju det första vita. Men väldigt, inte som du beskriver det. Nej. Jag såg bara mer som en, inte fyrkant, men nästan det bara som att det var något vitt. Ja. Men det är jäkligt obehagligt. Chicken. Chicken. Kycklingarna against. Kycklingarna mot. Sacrilege. Det är väl typ. Offra eller? Ja, typ. Eller att vi inte är. Jag kommer inte på vad det heter, sacrilege. Det är typ att vi hånar eller. Att vi, vad händer nu? Vadå spindelnät här? Vad äckligt känns det om. Det är mycket spindelnät på dig nu. Jag är Men inte... kan du ser ingenting på mig här. Nej, nu kommer den här kylan när du pratar Alltså om jag det. känner som en nagel som dras efter skägg. Nej. Och så dras ner hit till hakan så stannar den där. Ja, Shit, så vad fort du obehagligt. börjar prata om det så känner jag den här kylan. River. Open this door. Strong. If you want us in there, open the door. Vad fan var det? Alltså Åh, det där, herregud. jag brukar inte rygga tillbaka men det där var... My God. Ja, du hoppas hur jag har det på kameran. Ja. Va? Filmade Då du kan, hit då, oss? kan vi analysera, Ja. då kan vi analysera det här. Om det var en fladdermus eller någon som tittar över kanten. Alltså, eller någon viftar till över kanten. Och just när du säger också, när man tittar dit. Can you do that again? Open the door. Alltså jag känner en sån märklig energi där bakom. Det är inte en människoenergi jag känner utan det är mer någon som typ krävlar sig så här. Alltså det är något väsen eller något annat. Alltså något som inte har tillhört en människa. Om jag ska säga. Alltså jättemärkligt för jag har inte stött på det så mycket innan. Du har inte stött på det exemplet. Nej. Exempel. Ja, för det där, ja, det är något nytt liksom. Men det där var så jävla... Det är första gången jag kan inte... Det gick så fort så jag vet inte. Jag vill ju sätta logik på det första. Om det var en fladdermus som var visad i den. Men det är den jävla tajmingen. Ja. Den är fruktansvärd. Ja, men det såg ut som en gammal en grå hand som bara var på väg eller... Ja, vi kan inte lägga så mycket vikt vid det heller. Det här var det vi upptäckte och det vi kände. Men, och det vi tror vi såg. Men analysen kommer ju visa sitt. Ja, precis. Liv. Dark.
Forever. Come out here. Ja, nu börjar jag skriva här. Ja. Fuck vad det river. Alltså som att det är... Har vi någonting här? Här. Så stark lampa så det är svårt att säga. Fuck alltså, det är som att det var här med era naglar. Fan vad obehagligt. If it's somebody down there, show yourself. Okej, men jag tycker vi ska göra så här. Jag tycker vi låter det här vara nu. Vi har en kamera här och den står riktad. Öppna som är dörrarna så har vi det. Då ropar Lenny till oss direkt. Stalking feeling. Okej, du följer efter oss här. Det här är ett superintressant rum och titta här, mycket vinflaskor överallt här. Jag tror man pratar om det var över 3000 vinflaskor som finns. Och här skulle det vara kul om någonting kastas. Ja, eller vinflaska kommer ut eller någonting. Jag ställer den här i den naturliga passagen här som är så gammal. Ja. Jag känner att vi har den här kvinnan som visade sig i vitt med oss. Att hon följer med oss nu, alltså upp från det här vattnet och efter oss liksom in hit. Okej. Så hennes energi känner jag här också. Den kvinnan som är här alltså. Okej. Och vi lyssnar lite grann hur det låter här. Can we hear your voice? Det är som att hon spelar oss ett spratt hela tiden för att hon flyttar sig, alltså hon är jättesnabb när jag kollar inåt vart hon är. Hon är här inne och sen står hon helt plötsligt i hörnet och sen fort dit, alltså som att hon liksom säkert visar sig genom ljusfenomen som vi kan se på övervaket sen kanske. Att det liksom flyttar sig väldigt fort och det är som att hon inte vill eller kan alltså få fram någon kommunikation typ. Utan bara att hon kan få oss att se henne fort liksom så. Så att... Jag gör så här, jag tar och lägger ut rörelsedetektorn i den höjden ungefär vart den här korkmaskinen är. Om det är någon som kommer in. Om hon rör sig fort så förhoppningsvis tar den här. Men det vore intressant om den också hade kunnat plocka upp det. Hello, welcome. Nu gick jag in i den där. Men jag tänker så här, i och med att du vill man få till att eventuellt någonting ska kunna visa sig i övervaket. Jag anropar Lenny bara så att han har koll på det. Lenny, ha lite koll här nu för Vilma känner jag att det eventuellt kommer något ljusfenomen eller att man kan eventuellt se någonting. Så att anropa oss i så fall på radion. Vi måste ha i åtanke också att Lenny sitter ju själv där uppe. Det kan smälla där uppe. Vi har inte lagt in något instrument där uppe bara för att det inte ska vara jobbigt att sitta där egentligen. Han sitter ju där i mörkret. Han har ett övervakningssystem. Men börjar det röra sig och smälla där då ropar han ju ner till oss och får ju gå dit upp. För det vi gör nu, vi utforskar, det är lite så här outforskat område. Du kommer in med din kunskap här. Du ger oss lite teorier på vad det kan vara, det du känner. Vi ser saker. Vi upplever galna grejer direkt. Och det här är ju där det är inte jättemycket som har hänt här. Men vi går igenom allting och sen går vi till de aktiva områdena sen. Har vi någon här som skulle kunna kasta en vinflaska här? Throw us a bottle. Gå runt lite här för att se om vi fångar upp något. Den kvinnan som är hoppar runt här. The woman. The woman, okej. Vad heter du? Riktig. Okej. Och rörelsedetektorn. Var det jag som gjorde det? Du får prova igen. Jag ska testa bara. För att jag drar ut, som du ser nu, min arm är här nu. Ja. Och det är dit jag gjorde det.
Jag tänkte precis säga det är kallt här. Ja. Shit vad kallt. Då är det hon som rör sig där då. Och så får vi ordet real, riktig. Joined fick jag upp det. Bra. Power joined. Här säger den ändra, change. Okej, du som är här, den här kvinnan. Varför är du kvar här? Det var nästan som att jag vet inte vad du gjorde när du gick dit. Om du pressade ner henne i hörnet där. Ska vi en gång till? Ja, det var intressant. Prova en gång till. Är du här? Gå ut härifrån. Eller om du är där, kom in hit. Svårt. Svårt. Okej. Får nästan som att någon håller mig i handen nu. Jäkligt alltså så här. Lash. Som att det är någon som... Wow. Va? Vad var det? Paint. Lossnade det färg? Alltså det var någonting som föll eller om den där flaskan roterade eller skrapade. Johnny. Nu är det en mans namn här. Va? Någonting lät här. Eller förstår du det här låter? Någonting. Fast det kan vara ditt färg som lossnar. Alltså det känns som att någon pressar min hand och arm. Som att de trycker, som inte armen får blod typ. Jag känner exakt, jag känner precis samma. Vänta. Vad fan? Det är så tydligt nu. Men du, det där var en mansröst. Hörde ni det där? Som sa... Någon så här... Alltså jag hörde en man som sa något. Jag känner exakt, jag känner precis samma. Vänta. Jag känner exakt, jag känner precis samma. Vänta. Jag känner att det är som att... Men det... Oj förlåt jag avbryter men det är ju Johnny. Ja. Jag kom igenom ett namn. Is Johnny here? Och det här låter inte som att det är så vanligt franskt namn. Men då ska vi ha i åtanke att de som äger det nu är ju från England. Am not. Jag är inte Johnny. Jag är inte dubbel. Jag är modern. Precis vad vi pratade om. Precis det jag pratade om. Va? Jag är ingen dubbel utan jag är modern tid Johnny. Och det är ju kvinnonamn på den här. Ja. Eller kvinnoröst på den här. Vänta. Stannar kvar. Itself. Tänk vad jag sa där. Johnny kanske har något med dem, modern tid. Exakt. Och nu blir det som att jag är ingen dubbelkopia av någonting. Jag är riktig, men om det är kvinnan. Alltså allting är ganska coolt att komma igenom. Och jag känner mig väldigt liten plötsligt. Alltså jag känner mig krympt nästan. Och som att min energi är nedtryckt. Och att jag inte kan få någon slags kontakt. Alltså som att någon håller för munnen på mig typ. Lite så känner jag. Alltså känns det som att du blir så medialt blockerad? Att du inte får exakt. Och att man typ tar min identitet och bara pressar ner den. Som att knöla ihop ett papper typ. Så känner jag hela tiden. Ska vi göra så då? Om du backar lite grann mot där nere då. Ja. Byt plats med henne. Om du backar ner mer mot det där fönstret där. Sen nu om du börjar känna att det är starkare där. Det Tony stod. Nu börjar det i mitt ansikte också. Som spindeln här. Inte någon naglar typ som hade... Nej, det där var som att någon drog ett snöre du vet, som fastnade i skägg. Här känner jag att det är lättare. För här kommer jag tillbaka och samlar in intryck igen. Okay. Men det är när jag närmar mig där ni står. Då blir det som att jag blir nedtryckt. Ja, alltså det är här. Det är som en magnet typ. Här tar det stopp för mig. Och här blir det att jag blir liten igen. Det är de intrycken som han liksom visar mig. Så att frågan är om det kan vara koppling. Vet du vad du sa? Nej. Dog.
Dag. Tänk vad som hände med han som äger det. Hunden som kom på natten. Ja, just det. Han insåg att det här är en spökhund. Och det är ganska intressant när han får till sig det här. Jag kan ta hela historien bara. Ägaren lägger sig och vaknar upp på morgonen. Märker att det kommer in, han ser en hund som kommer gående vid sängen. Och han inser att det finns inga djur, vi har inga hundar här, allt är låst. Han tänker att han kan stoppa ut handen. Och då känner han handen träffar på huvudet på hunden. Han tänkte okej, nu försvinner det snart. Men då hoppade också hunden upp och la sig bredvid han. Och låg där ett tag. Han bara låg helt still och gjorde ingenting. Sen hoppade hunden ner, gick och försvann. Och så försvann den. Nu säger en Dag. Ja. Och det finns ju spår i stenen där uppe i golvet. Precis. Det är alltså tassavtryck. Precis. Men det känns som att vi kommer inte så mycket mer just här. Nej. Ska vi röra oss en våning upp då? Vi går till Lucys. Högst upp. Högst upp. Vi går upp till korridoren direkt. Vi går till henne direkt. Okej. Jag frågar en sak bara. Det finns ingen hund på bygget här nu eller? Nej. Jag hörde hundskall när jag gick runt på näteskollarna. Det var härligt, visste inte jag. Nej. Jag hörde hundskall. Det är kraftiga. Ja, du har inte hört den här historien? Nej. Nej, så det finns ingen hund där. Nej, för när jag gick upp den där trätrappan och förbi där han bor så hörde jag kraftigt hundskall. Jag bara, var han hund eller nej? Ja, det var ju sjukt då, för han berättade om den där spökhunden då, men... Eller ska Men ju... du skrattade nu. Nej, jag har inte skrattat. Va? Va? Åh gud, det är en kvinna framför oss. Hon Shit. visade sig jättetydligt, mörkt hår. Alltså, det var en kvinna som skrattade. Och hon svävade så här med mörkt hår. Rakt framför. Alltså, jag ryser i hela kroppen. Jag ryser på hela. Alltså, det var en Och kvinna. jag såg henne så tydligt. Alltså jättetydligt. Det här måste vi ha fångat. Vi har fångat det på den micken om Johan är där. Det var klart och tydligt en kvinna som skrattade. Hon skrattade. Och hon svävade verkligen så här. Alltså som att hon svävar förbi. Wow. Visa dig igen. Show yourself. Okej. Ja. Men det där kvinnoskrattet var... Har vi fångat det så är det ju... Ja, jag var helt säker på att det var du som skrattade till det. Hur lät det då? Och jag har aldrig sett någonting så där tydligt. Det här var med fysiska ögat. Alltså inte liksom medialt. Nej. Utan det var rakt. Och som att hon svävade. Alltså det var så häftigt. Ja. Wow. Ja. Det var riktigt häftigt. Ja, hoppas hon följer med upp då. När vi går högst upp. Men som sagt, det här är Lucys cornerrum. Jag vet inte hur man ska förklara det. Men det är gången in här som de har sett henne. Och det är väl här de har fångat henne på bild eller någonting. Så det är ganska speciellt. Men tänk, vi är ju, Lenny är med också nu, så nu är han lite bakom kameran ifall någonting händer här. Så att nu är vi alla, nu är det ingen som sitter vid övervaket. Men jag tänkte säga, ska vi lämna den här? Ifall det börjar aktiveras så går jag längre in, sätter en PNB. Och det kommer bli ganska mycket rygg för det är inte jättestort och vi är ganska många. Så får vi se. Lägg ut den här först då. Ska vi följa med in direkt här nu då? Kan ni göra. Så Lucy. Om du är här. Kan du visa dig? Gråter får jag upp. Weeps. Ja, jag får ett tryck över bröstet. Nästan som ångestpåslag. Och det kände jag när jag gick där i korridoren också. Där man har hört hunden och så. Och att den sorgen följer med. Det är också här kan vi se, det här de har fotat Nicke. Ja. Ett väldigt, under 80-talet någon gång, där de tror är det här spöket här då. Jag kommer lägga den här och skjuta upp den rakt mot en balk här. Så blir det hela området, så backar vi lite grann. Entered, kom in. Triangel fick jag upp nu. Ja, jag tog ut den. Ja, En bra. gammal hederlig flux, så jag lägger den också. Och så backar vi. Behöver inte vara rädd för oss. Vi är bara här för att prata med dig. Så lägger jag en flux till.
Jag får jättemycket kommunikation här och jag får direkt kontakt med den här kvinnan. Jag tror att det kan vara hon, Lucy. För att hon visar mig hur hon gråter och sen att hon var tvungen att vara tyst, att någon håller för munnen. Och hon har jättemycket ångest och visar sådana känslor. Och sen att hon håller sig för och att hon ryggar ihop sig lite grann. För att hon har lärt sig att man inte ska prata, eller hon fick inte prata när hon levde. Stämmer den här historien också om att du blev instängd här av baronens fru? Att du dog i ett av de här tornen eller i dungeon här? Det kommer kvinnlig parfym. Rakt i ansiktet på mig. Va? Var kom den ifrån? Lucy, är du här? Försvinner? Ja. Jag vet inte, den bara dök upp som så. Med kall luft och så försvann den. Ta telefon och så tar du Google Translate. Och så skriver du, fråga om det är Lucy som brukar gå fram och tillbaka här. Eller du Lucy som är här. Och det här är det enda sättet att kommunicera på riktigt på franska då. Så får vi se om vi får resultat. Lucy, es-tu là? Lucy, es-tu là? Lucy, es-tu là? Jag ska bara fråga om hon är rädd för oss. Är du rädd för oss? As-tu peur de nous? As-tu peur de nous? Lucy, show yourself. Let us see you. Jag ska fråga om hon har visat sig på bild. Ja. Tu t'es montré en photo? Tu t'es montré en photo? Jag känner en helt annan känsla här. Om jag jämför det här med nu när vi var nere i källaren. Här uppe får jag inte alls samma som var där nere. Nej. Eller hur? Nej, den där nere fick en på lite på helspänn. Man visste inte vad som kunde hända. Shh. Hör ni smällen där borta? Var det längre bort? Ja, det är kraftig riktig smäll hörde jag. Men vet du, det är fördelen är att vi har en övervakningskamera som dokumenterar hela tiden här. Så får vi en rörelse att hon går där, då har vi det. Precis. Ja. Men jag går och hämtar det här. Så tycker jag vi faktiskt går ner dit där vi vet att en beröring har filmats. Precis. Sätt oss där nere vid Vi det provar bordet. där och ser om vi kan få det att hända på oss. Ja. Vi gör så. Perfekt. Vi är här nere nu. Vi har ju alla förutsättningar. Jag tänkte så här, om filma sitter där Tony. Här på Du gång. sitter där först. Yes. Jag placerar ut ett instrument här. Jag kommer lägga en flux också här på bordet. Ja. Eller nej, vi tar fluxen framför er. För det där är ett gammalt trollbord om använder det här. Perfekt. Och det är ju här han satt när man får se hur det här... Precis, jag kan göra en liten rekonstruktion. Ja. För vi kommer inte kunna visa det. Vi fick se det i ett unikt klipp. Han hade något snöre var här. Ja, typ... Ja, fast inte det. Det hängde nog från en annan här. Och man ser någonting som gör så. Och han reagerar direkt. Och det är ganska intressant. Men vi gör så, om ni sätter er ner där. Yes. Jag känner in en mandräkt som alltså, står nära dig och rör sig runt dig. Liksom. För jag känner en kyla mellan oss. Alltså jättetydligt. Här är det varmare och sen här blir det iskallt. Så att det är liksom runt dig. Som det är. Okej, du får röra mig. Lyfta upp min tröja. You can touch me. Gå till det här blåa ljuset på bordet här. Go to the blue light. Jag känner att mannen är kvar. Och han säger till mig, ni ska respektera det fina rummet. Alltså att när vi går in här så ska vi gå in med respekt. Och vi ska nästan be om lov innan vi sätter oss eller innan vi rör saker. Så att det är som att det är väldigt viktigt för honom att vi respekterar det här rummet. Och att det var fint. Alltså det här rummet klassas som väldigt fint för dem. Eller för honom. Men det är en man som gör det. Ja, det är en man. Okej, den här mannen, kan du gå fram till någon av våra saker som ligger här? Den järnpinnen på bordet, det är mycket som inte brukar vara här.
Ska jag testa köra telefon igen då? Och så lite franska fraser. Gör det, för det, då ser vi också om vi får reaktioner. Jag frågar om man rört en person som sitter på den här stolen. Avez-vous touché une personne assise sur cette chaise? Wow. Oj, Va? vad hände där? Och vad är det? Dubbla röster. Va? Det var ett eko, hör ni det? Ja. Avez-vous touché une personne assise sur cette chaise? Avez-vous touché une personne assise sur cette chaise? Alltså nu får det, alltså varför säger jag ljusfenomen? Det där måste vara ett ljusfenomen till. Nu kom det in och det flög rakt in i din arm. Va? Ja. Avez-vous touché une personne assise sur cette chaise? Då måste jag fånga på övervaket då. Men det, varför ser de med mina egna ögon? Ja, du brukar inte kunna se. Jag kan inte, jag har aldrig kunnat se det här. Rör mig. Touchez-moi. Touchez-moi. Säg rör någon av oss. Innan du gör det, vänta. Lägger vi den på seansbordet där. Nu. Rör någon av oss. Touchez l'un de nous. På smäll. Det var bakom Johan någonstans. Niklas, jag tror du och jag ska byta plats. För att jag hör hela tiden kvinnan ska sitta i soffan. Okej. Och att du ska inte sitta där. Jag provar och frågar om hon vill att vi ska lämna slottet då. Veux-tu que nous quittions le château? Veux-tu que nous quittions le château? Jag tror inte energierna här överlag vet hur de ska kommunicera med oss. Alltså hur de ska göra med det här. Eller hur, för att som vi nämnde innan, att det är så... Alltså det är inte så utrett det här slottet. Eller det har inte varit så många människor här liksom. Och att de känns väldigt osäkra. De skickar något ord till mig då och då och visar någonting. Men att det är liksom... de blir förvånade och tänker, vad är det här för någonting? För de vet inte hur de ska använda det. Och jag tror det är därför som det är så tyst på grejerna. För jag känner ju att vi har energier här. Försök om ni ser, hör oss. Om ni vill Vilmas hjälp. Kan ni bara komma till det här bordet. Och röra den här antennen där. Den järnpinnen som står där. Gå bara nära den. Behöver inte vara rädd för någonting. Vi kan ju, på ett sätt brukar det vara ganska intressant när man kör spiritboxen. Det är att man drar igång, men vi kommer absolut inte fatta vad de säger. Nej. Men det är bruset där brukar locka till dem. Vi kan testa, vi vet ju lite grann. Vi har en liten namn eventuellt. Vi kan se om vi kan försöka tyda någonting. Men jag gör så, jag går och hämtar en. Ja. Om det här är finrummet så ska det inte finnas leksaker där. Nej, exakt. Så jag gör så att jag sätter den här i soffan. Så får vi se. Och det här är också samma sak. Om någonting kommer nära den här. Den ska ju absolut inte vara där. Kasta bort den alla om du vill. Nu startar spiritboxen. Ja. Vad var det där? Growl. Det är massa röster här. Det är som du säger, det finns många här. Ja, så fort du startade den där ser jag massa. Att alla kommer hit typ. Hörru. Rör min arm här nu. Eller min tröja. Och han sa någonting. Här. Det är som att de sitter vid bordet. Precis. Kvinna. Ja, det är som att de har någon konferens eller någonting. Bara med röster vid varje stol. Ja. Fan, Det vad är häftigt. sjukt. Det är vid Varje stol. Men det är som att de sitter här och har ett möte typ.
Kolla. Tänk att de har en middag här inne typ. De sitter här. Precis, och det här är ju jättesvårt. Jag kommer ju absolut ingen aning när jag ska lyssna på det här vad det sägs. Nej. Men det bekräftar ju det du säger. Ja. Att det är jättemycket energi här inne. Och när vi öppnar upp det här bruset, det är då det brukar börja. För då börjar de säga att vi hör dem. Det var intressant. Ljud vid varje stol. Ingen beröring. Nej. Satt han längre fram eller? Frågan om de sitter vid det här bordet fast på franska. Kanske är något på väg in. Nej. Det är det. Jag drar igång en PNB här emellan också. Rakt in i den stolen. Tu es assis à table. Tu es assis à table. Ska fråga om de ser oss. Nous voyez-vous? Nous voyez-vous? Nous voyez-vous? Vet ni om att ni är döda? Savez-vous que vous êtes mort? Alltså det är som att de nonchalerar oss typ. Att de har sin grej här vid bordet och att inget annat runt om är så viktigt. Utan de, som en time loop typ, att de sitter här liksom. Och att det spelar upp om och om igen. Just det. Typ. Savez-vous que vous êtes mort? Det finns ett helt annat sätt att kommunicera med dem. Det är dina tarotkort. Ska vi prova att lägga en hyfsat snabb här för att se vilka vi har. Men du sätter det här vid bordet. Du kanske kan pinpointa ut dem här. Ja, exakt. Ska vi testa det Tony? Prova. Vi stänger av dem här men vi låter vissa instrument vara igång Ja. samtidigt. Vi kommer ställa oss på den sidan. Johan kommer stå bredvid dig här och titta på dina kort. Samtidigt som du berättar då. Och jag lägger instrument bakom här så får vi se vad som händer. Jag har ju 2 olika kortlekar. Ena som berättar vad vi har runt oss, vad för typ av energi det är. Då kan man börja fråga lite vad den har för någonting runt sig eller vad den vill säga till oss. Och innan jag tog fram korten så fick jag till mig siffran 3, vilket innebär att vi ska dra 3 kort från den här leken. Och då går ju jag på min intuition då, alltså min magkänsla som säger åt mig när jag ska dra de här korten. Jag startar också upp en PNB och skjuter den här en kort sträcka bara. Jag så här, felplacerar saker som inte ska vara. De får inte egentligen vara. Om det här är det fina rummet så blir det ganska intressant. Jag har mer instrument. Ska jag lägga en till flux lite längre bakom oss? Gör det. Vi lägger en massa runt omkring oss då. Så får vi se vilka som börjar bekräfta om någon rör sig i rummet här också. Det är ju jättehäftigt. Då frågar jag nu vad det är för energier vi har. Vad det är för energier vi har runt bordet här. Och jag kommer att dra 3 kort. Stoppar där. Det här berättar ju då för in i ljuset. Alltså att den här vet inte om att den är död. Det är inte alla energier men det är en viss energi här inne som inte vet om att den är död. Och kanske därför också som, ja, jag vet inte, som att den nonchalerar oss eller så inte riktigt ser oss. Ja men precis, det här bekräftar ju också på det att den här anden tror att den fortfarande lever. Precis som jag sa att den här behöver bli förd in i ljuset. Och det bekräftar också att det är en själ från en människa. Och det här är då en av energierna som vi har runt oss. Jag sa ju innan att jag ska dra 3 kort men jag behöver kolla lite till.
Nu visar de hur vi ska hjälpa den att föra in i ljuset. Okej, vad har vi mer runt oss? En stark energi som kan flytta föremål och ta på människor. Och det är precis det vi har bekräftat sen innan då, förut när någon har blivit dragen i tröjan. Just det. Ja, intressant ändå. Det är ändå lite, om man tänker det som folk har berättat om innan. Det som har hänt med den beröringen. Och det vi har att göra med här. Nu har vi inte alltid i världen. Vi kommer inte ha slottet i alla timmar och flera dagar. Utan det är ju här och nu. Så att vi fick lite grann ändå här att det kan eventuellt öka i intensitet då. Nej, för det är det jag menar. Jag har ingen aning. Vad jag tror hände, det var ju att den här killen som blev dragen i tröjan, han fick till sig att han skulle bara gå in och sätta sig. Ja. De andra tyckte det var lite så här, bara skratta lite grann så här. Ja, för här har det inte hänt någonting tidigare. Och det jag tror med det här stället är nästan så att när du kommer in hit så ska du ha tur. För tänk efter vad han sa. Han som äger det här. Jag har bara sett den här hunden typ. Det är som är nere i källan. Grönt. Nere i källan. Starkare energin. Ja. Är det samma? Är det den som kommer upp? Är den som kommer upp och besöker här ibland medan de andra sitter här? Eller är det 2 stycken? Känner att det blir kallare här? Ja. Jag kände också. Shit, det bara... Precis, men jag tror faktiskt det är så att det är en energi på bottenvåningen. Jag tror inte den går upp hit. Det är en kvinna som är jättestark där nere. Vi ser henne, vi hör henne. Om jag sätter mig här borta. Jag ska sätta oss ner och bara försöka lyssna in. Ja, det var det jag tänkte. Jag ser det som att det är en och samma tid eller en och samma händelse som spelas upp. Och då, jag ser det som att det här är en fin middag man har med viktiga människor som sitter runt det här bordet. Och här så sitter det en man, alltså av högre, det kan vara någon kung eller någon prins eller någonting, som ska skriva under något. Och sen så är det blandat med män och kvinnor som sitter runt här. Och så visar han, eller jag ser hur han skriver på någonting och att man skålar i jättefina glas. Och som att, alltså det här går i en loop hela tiden. Exakt samma lilla frekvens som i en film typ. Men det låter som att det är en ganska stor händelse det som hände här då. Ja, precis. Och det är kanske därför jag känner mig inte sedd. Alltså att de är liksom här och nu i det här. Och de ser inte eller bryr sig inte liksom att det händer annat runt om. Ja, kan du röra dig åt sidan en gång till? Alltså, jag tyckte jag såg när du pratade ett ljus som passerade precis framför dig, Niklas. Ja, men det är det jag säger. Det är så mycket coola saker som händer här. Tänk dig ljusfenomen. Du ser en kvinna som svävar runt förbi. Jag ser en kvinna som står i vattnet och tittar upp. Vi hör henne 2 gånger. Och det är ju jättehäftigt. Sen är det beröring som dokumenteras. Så någonting rör sig här. Men jag fattar inte varför vi ska få se just nu. De här ljusfenomenen. Ja, och vi upplever sånt här, det har vi inte upplevt innan, att vi ser. Nej, jag vet. Det är nu ska jag kolla om det var någon form av reflektion, men jag tror inte det. Vi tar ett kommunikations som pratar lite grann. Det är polterskripten. Den kan slänga ut ord och vad det är. Det kommer vi få reda på vad de skrev på. Ja, få reda på vad de skrev på. Ja. Det är någonting med det du pratade om. Är det någonting som har hänt i samband med när du skrev på det här pappret? Är det något öde kring... Especially. Speciellt. Okej. Är det något speciellt? Är det något speciellt kring det pappret för slottet? Något ouppklarat du vill förmedla eller berätta om? 6 stycken. Hur många stolar var det? Ja, det är 8 stolar. Och skepp. 6. Dörr. Vänta. Silent door. Lenny, ha koll på dörren nu, för nu sitter Lenny där ute och tittar på och lyssnar på. Och den sa door, silent door. Det finns ju dörrar här också. Kan du stänga med dörrarna? Eller den dörren framför oss? Den stolen testade jag, den stolen, den. Alla det här var det röster på. Och det är 6 stolar. Det är jävla coolt. Ja, det är häftigt. Ja, och just att jag kände in att det är viktiga människor som sitter här. Alltså
Att man pratar om någonting viktigt och de här människorna har makt över någonting liksom. Ska vi bara göra så här Tony ändå? Ska vi svepa in i de sista 2? Det finns 2 rum till. Jag tänkte precis för jag vi går upp och går och rör oss lite grann. Bara se, det kan hända att någonting har... Precis. Vi Eller låter här med så bortåt. mycket instrument. Vi låter Vilma tolka. Vi tar lite kommunikation. Ja. Statiskt. Va? Direkt vi lämnade här så gick det igång här. Den remmen gick igång och statiskt vält så bara svepte runt den. Okej. Vänta. Där hörde jag någon här som sa men det var en kvinna. Eller sa du någonting Lenny? Han är ju jättelångt bort. Ja, jag vet. Men fan, som blir här typ så här. Men ja, det kanske är hon som är från... Jag fattar inte, men det kan ju vara andra också. Wow. Ingen som sticker ut? Nej, jag har 2 smällar här nere. Okej. Jag vet inte om det är förändringar i slottet eller om det är något annat. Men det känns ändå ganska lugnt här. Känner jag då, för att jag fixar och sitter här själv i mörker liksom. Ja. Men inne i rummen kanske då? Ja, men precis. Här får jag också samma känsla som att man har viktiga samtal här eller affärer eller uppgörelser vid det här bordet. Men när jag kom in här då får jag en känsla av mycket djur runt mig, alltså runt benen. Att man kanske har haft någon hund eller någon katt springandes här också. Och att det här rummet är lite mer socialt än det andra. Men det är fortfarande ett viktigt rum och att man pratar om viktiga saker, bara att det är mer spridd och öppen energi och välkomnande istället. Och kanske att man tog med sig sin hund och det är inte lika fint för dem liksom. Just det. Dra ut en stol när vi står här. Ingenting på polterskripten heller. Men det här känns lugnt. Ja, jag Det håller med. känns Men det är fridfullt. intressant när du får in det, men det känns som att det kanske är inte lika starkt kanske som det andra där. Vi tar nästa också då. Ja. Här så är det mycket mer liv och rörelse. Alltså här så har man gjort något socialt. Alltså här är liksom the playroom eller vad man ska säga. Det är här man umgås på riktigt och skålar och man kanske har någon slags dans eller någon aktivitet här. Så att här är det mycket rörelse runt mig liksom och glada energier här inne. Så att det är helt annat jämfört med rummet som vi var i innan. Okay. Någonting som är kvar här? Och det är som att man går in här när man firar någonting, när man har vunnit något. Då går man in här och firar. Okej. Men jag kan säga vad det här också har varit, vad jag har förstått, vad jag tror det har varit. Har de haft ett stort biljardbord här och de har ju spelat biljard här. Männen har varit här inne och gjort saker också. Och det är inte så långt ifrån vad du säger. Nej. Det är ju matcher, man firar någonting. Det är sant. Det är ju också ganska häftigt. Det är mycket minnesenergier tror jag. Jag tror också det. Men Extremt mycket minnesenergier. det är ingenting på kommunikationen här så. Utan det är bra att du får in det du får in det. Men det känns inte heller som ett jätteaktivt rum. Det var ett rum kvar. Är det ett kvar? Nej, 2 rum har vi kvar. Här är det som att jag blir indragen typ så här, kom in. Och här kan jag känna av en energi, inte ett minne, utan här är det faktiskt någon som liksom drar in oss, välkomna. Som en typ cirkus, direktör, eller alltså så typ. En inkastare. Ja men exakt. Okej. Någon som är här som vill prata med oss? Det är det också. Vi är här nu. Vi fick tillfälle till det här slottet och dokumentera Lucy och alla de här. Men vi fick också tillfälle att gå ner i källaren. Vi har fått tillfälle att gå på alla våningsplan. Och jag kan säga att det är ganska lugnt här. Men vi har vårat spöke där uppe. Och det här är ju rätt intressant. Vi har ju fått en helt annan sak. Det kommer bli jävligt intressant att få lämna över till han sen. Helt klart. Och säga nu vad vi har fått med det som var nere i källaren. Att om det paranormala ska utreda mer här. Så gå ner i källaren. Det där är starkast där.
Verkligen. Det är helt, för här känns det också inget obehag. Nej. Ganska gemytligt, lugnt på maskinerna. Det är samma som du säger, kom in hit. Energin bara är runt omkring er. Och här är det som helst. Ja, verkligen. Exakt så. Det känns som att de kvinnliga energierna är dominanta ikväll. Alltså att det är det vi har stött på för det mesta. Precis. Vanligtvis så brukar manliga maskulina energier ta mycket plats. Men nu är det verkligen kvinnorna. Och det tycker jag är jättehäftigt. Så att ja, väldigt Ska spännande. vi ta det sista då, the showroom. Och kolla hur det är. Ja, jag får en jobbig känsla när jag går in här. Och det är att ett övergrepp av något slag har ägt rum här. Och då får jag också att jag känner av en kvinnlig energi som försöker visa mig det eller kommunicera det till mig. Att det är något form av övergrepp som har hänt här. Och jag vet inte om det kan vara ett energiminne eller om det liksom att man försöker förklara det. För att det är liksom fortfarande lite samma energi. Alltså det är inte så intens som vi har fått kontakt med tidigare. Utan är det här långt tillbaka tror du? Eller ligger det? Nej, det här är långt tillbaka. Det är långt tillbaka Ja. och det har ägt rum här då? Ja, det har det. Om det är något som är kvar här. Kan du flytta någonting? Prata med oss. Vi har en bar här. Kan du göra något med glasen här inne? Jag får till mig också att det kan ha varit typ någon strippklubb eller någon bordell eller någonting. Också kopplat till det här med övergreppet som jag kände in när jag klev in här. Och det är också att det här hände och då blev det en skandal. Alltså att man skämdes för det här eller att man försökte tysta det. Så att det känner jag liksom i energin, att man pratar inte så mycket om det. För att då så var det verkligen något man tystade. För att det var en viktig man eller en stor man som gav sig på en kvinna. Och man ville inte försämra hans rykte. Jag tänker, vi är ju på ett slott. Jag menar, vi fattar makten. Ja, det är klart. Och det går också ihop med det här jag kände först. Jag tror att det var nere i källaren, det här när jag såg tejp över munnen eller att man blir tystad liksom. Och det var säkert vanligt då att kvinnorna blev hyschade och att de skulle vara tysta för att inte försämra männens status. Precis. Alltså det är bara att titta på hur slottet också är utformat här. Soldater och sånt var på utsidan typ. I träställningar bakom en mur. Hästarna var längst in på gården. Hade egna stall. Säkert värme. För det var dyrare. Nu såg jag det igen. Fuck, jag såg det. Nu en ljus. Alltså en bollljus. Bara jag hoppas. Nu var det någon som tog tag i min väst. Drog bak den eller? Alltså, jag ryggade ju till. Jag trodde det fastnade i någonting först när jag kollade. En bollljus. Bara en ljus. Alltså en bollljus. Bara ljus. Alltså en bollljus. Bara what? Alltså Var gick ljusgrejen? Så och sen båge så. Alltså det gick mot mig. Ja, fast bakom. Men jag tyckte det var så långt mot väggen. Det där var jävla häftigt. Oj jävlar. Den här händelsen som ägde rum här som man försökte tysta ner. Ja. Wow. Är det den kvinnan som är här nu? Nu är det beröring. Och där var det någon som drog lite i tröjan. Nu kanske det händer det där. Är det kvinnan som är här nu? Som försöker få upprättelse? Show yourself. Det var typ lite grann där, väldigt mycket där. Ja. Och det är en bild på en kvinna där på väggen också. Ja, just det. Ja, det här är så häftigt. Det var ju jätteintressant när man börjar rota lite grann och dra i vissa tåtar där. Ja. Ska vi gå ut på gården bara och försöka titta upp mot Lucy Tower. Och den här dungeon. Ska vi se någonting? Om vi ser något ljusfenomen eller något som rör sig ifrån. För det har ju också varit, vi fick göra en vakt som kommer gå ner för trapporna. Gå fram till en persons bilglas, knacka på den så personen blir skärrad. Sen
en soldat från en längre tid tillbaka går upp för trappan och försvinner. Just det. Alltså vi står ju här ute i den här historiken. Vi har stallen där bakom. Och vi får inte gå in i den här byggnaden. Nej, det här är på grund av rasrisk egentligen. Man ser ju taken har ju rasat, ingenting där. Vi var ju tidigare här ute idag. Du och Lenny skulle gå upp till tornet med ägaren. Då kommer en sten från taket. Och vi ropar till Lenny, flytta på dig. Och precis bredvid han, fortung. Och det hände där borta. Precis vart de har sett den här soldaten går upp och ner i trappen. Men det var verkligen som att ni ska inte till tornet. Det kunde ha kommit sten där borta, därifrån. Och det är takpannor som släpper. Och det här är väldigt, väldigt intressant. Och här uppe då är ju Lucy Tower. Och de i gången där var vi ju där uppe och tittade. Och där i dungeon är det ju hon gick bort. What? Wow. Och så gick det. Vänta, så till. Det var någon som gick här. Ja, det var någon som gick där. Man kan få göra hästhovar, tänker jag precis. Eller hur? Så lät det direkt. Men det lät ju precis typ som hästhovar eller som någonting gick här. Ja. Ska vi gå mot den här trappen bara? Ja. Vi tittar på den. Där uppifrån kom ju stenen och föll ner. Precis. Och höll på att träffa Lenny i huvudet. Det känns som att det är någon som står och tittar på oss i det fönstret, det andra fönstret där. Den. Ja, att någon bara står där och tittar på oss. Det är inget jag ser utan jag bara känner det liksom. Kan du kasta någonting om du är här ute med oss nu? Det var ju ovanför det där fönstret va, som det där föll. Typ. Ja, precis. Ja, från stuprännan där. Ja. Att få utreda ett slott är alltid speciellt och att få tillgång till detta magiska slott Château de Vus i Frankrike är få förunnat. Vem är kvinnan som rör sig på bottenvåningen som Niklas ser i vattnet? Är det samma kvinna som skrattar och som Vilma förnimmer? Ja, en kvinna som stod där i vattnet. Först såg det ut. Jag såg bara konturen, den här biten ni snackade om. Hon stod där i vattnet. Allt som vi upplever är inte paranormalt, men reaktionerna kan till en början vara så. Till exempel att vi verkligen trodde vi såg en skugga, tills vi inser att det är en fladdermus som gör denna skugga nere i källaren. Du hoppas vi har det på kameran. Ja. Då kan vi analysera det här. Om det var fladdermusen som måste lyfta med kanten. Eller någon lyfta till den kanten. De resterande delarna av slottet var det svårt att kommunicera med det som många känt av. Vi försökte verkligen få en glimt av slottsspöket Lucy som vandrar mellan de två tornen. Men trots försök att dokumentera henne på flera sätt så ville hon inte visa sig för oss denna gång.